Tjena och välkomna till Spår, det är Lytton. Som ni kanske förstod så har jag blivit ganska trött på det där ljudet som har torterat mina öron nu i typ 3 avsnitt. I alla fall, jag har startat ett krig här borta tror jag, mot de här nissarna här borta. Som bara har en planet kvar nu. Jag tänkte, jag kan försöka anfalla dem nu, men oj shit, detta är fientligt territorium, jag vet det. Det är därför jag drog dit. Jag ska nog ta och fylla på med energi först, för jag har lite tomt där. Förstår ni? Okej, nu fick jag lite krydda här. Ska se, okej. Gratis till och med. Det var inga mer... Jag skulle kunna köpa en laserstråle egentligen, men jag har ju inga pengar. Oj, shit. Den gula sålde bra här. Vad har jag nu? Nej, men vi kör. Vi kör. Okej. Här. Shit. Det är någonting konstigt med spår, för varje gång jag försöker... Om det är skitkonstigt, för jag har försökt spela in det avsnittet förut idag. Men grejen är att varje gång någon har attackerat min planet typ, och det har blivit sån här liten utropstecken på den, då har spelet kraschat typ. Så det är bra om jag förstör mina fientliga utomjordare innan det händer. Shit, alltså de är skitstarka här ju. Hur är det tänkt jag ska vinna över de här? Shit. Oj, de var inte så starka här. Shit alltså. Åh, shit. Det är nog bra om jag åker iväg så fort de kommer här, för det... Åh, det här är inte bra. Jag ska försöka fokusera på att det... Åh, shit. Bara åka över lite städer och släppa bomber här och vad. Så det är en bra strategi faktiskt. Okej, okay, sådär. Okej. Här. Nu ska vi se. Så, alltså shit, det är störande att de här... Jag tror att jag tar den här försvarstornen först faktiskt. Om det går, eller? Kanske inte går. Shit, nu kör vi den här plundringspartaj. Jag vet inte vad det är. Blocka piratet alfabet, just det. Jag vet inte vad som hände när man fick på den, men... nu tryckte jag på den. Okej, ska jag ta och försöka attackera någon där som flyger efter mig lite faktiskt, vad de nu är. Där. Sådär, det blir bra. Så, nu ska vi se. De var inte så svåra att döda i alla fall. Jag trodde de skulle vara svårare. Men ja, det blir nog bra. Men jag börjar få lite liv här. Shit alltså, oj oj oj. Aj, aj, det här blir inte bra. Det här blir inte bra. Shit, jag har dött skitmycket liv ju. Shit, oj. De är så många. Hur kan de ha så många? Jag skulle lagt till en allierad innan jag gick till attack här, kände jag. Men det blev inte på detta viset. Vi får göra så gott vi kan här. Oj, shit. Har jag ingen så här healing pack här? Nej, det har jag inte. Åh, inte ännu fler. Försvarstorn var det i och för sig, men... Ah, shit. Shit, strax är han färdig här. Nu. Åh, okej. Okej, anfall utrymningsskepp. Jag rädd mot dina städer. Ja, det är lugnt. Jag attackar de här först nu. Ah, men gud, inte en till. Shit, vad många de är. Ah, shit, jag kommer dö. Jag går och healar mig. Åh, shit, det här är skit. Läskigt. Oj, oj, oj. Jag kan inte åka och rädda mina vänner där. För så fort jag trycker på den här knappen här, då kraschar spår. Och det har varit så nu skitmånga gånger, så jag vet inte varför. Men den får vara där. De får bli attackerade, jag bryr mig inte. Bara jag slipper själv lite. Okej, okay. Oh shit, fortsätt spela. Så. Okej, vi testar igen. Jag ska nog testa lägga till en allierad nu innan. Vi lägger till den här. Den kommer förmodligen dö så fort den hjälper mig, men... Alltid något liksom, inte uppdrag ju. Här. Kan låna min flotta ett av era skepp? Så, tack så mycket, nu drar vi. Kom nu min son. Ska vi attackera. Här borta. Jag hade inte kommit långt på den där mätaren där, men det ska nog gå bra. Okej, okay, nu kör vi. Nu bombar vi. Eller, nej förresten. Vi ska nog ta och förstöra den där först. Åh, oh, shit. Shit. Die. Så, perfekt. Nu kör vi. Nu är det bara jag och planeten. Så. Shit, kan de skjuta mig härifrån? Det är skitlångt ifrån ju. Jäklar. Aj. Shit, vi tar ett försvarszon i taget här. Okej,
Där är en till. Ah, det här är inte bra. Det här är inte bra. Men jag... Okej, nu dog han. Nu dog han. Nu är alla på mig. Shit. Det här är skitsvårt. Ah. Nej, jag var inte väl förberedd när jag gick in i det där. Jag undrar om de kan attackera min hemvärld. Det har varit intressant att se. Det hade inte varit så kul om de gjorde det, men det hade varit intressant att veta. Shit. Där, så. Nu ska vi se. Nu testar vi igen. Fortsätter här. Här, fel. Inte missilen, inte bomben menar jag. Okej. Nu börjar den där piratplundringspartajen ladda upp sig med. Det är bra. De är väldigt slö om att göra nya skepp i alla fall. Det är ju ganska bra. Men gud vad mycket försvarszon de har. Kanske inte så konstigt, det är ju deras hemplanet och så i och för sig, men i alla fall. Okej. Så, det var en. Det var den sista tror jag. Ja, nu bombar vi. Nu bombar vi. Och så kommer det nya sådana skepp med. Ja, men skämtar du? Ha. Så. Så där. Så, okej. Nu kör vi. Jag bara nötar det här. Det här stället nu. Shit. Okej. Ja, men det går ju ganska fort ju. Gött. Så, perfekt. Nu var den färdig. Så. Då är det bara typ 7 till, 8 till nere. 8, nej. Jo, nej, 7 till är det. 7 till. Nu måste jag hem och heala upp mig. Det här är inte som att strida egentligen, men... ja. Okej. Vi åker här och vila upp mig, tror jag. Här. Ja, till hemvärlden, för där är det alltid gratis, så det är bra. Jag tror att jag ska försöka undvika krig nu i någon närmaste framtid, för det verkar inte gå så bra. Kan inte köpa något vapen utav er. Det hade varit himla god att ha egentligen, men jag vet inte om det skulle skada så mycket. De här hade varit goda att ha i och för sig, men jag... Om jag kan köpa... Nej, det är inte värt det. Det är bättre att åka hit och ladda upp sig liksom. Jag tycker det. Tycker det faktiskt. Men då, vi kan ta och låna till skepp här om vi får det. Om ni inte gör något, kanske. Så, tack så mycket. Jag bara tar deras skepp och förstör dem. Det är bra vänskap. Det är riktig vänskap det. Okej, nu åker vi in här. Så. Hur många hade vi här nu? Nu har de fått ännu fler fina skepp här. Det är bra. Det är ju hemma där, bra du. Som jag inte kan. Vad är alla deras försvarstorn här? Ja, men det är ju den stadion jag tog ju. Just det. Just det. Då ska vi se. Här är en ny stadion jag inte har tagit. Shit, de har massa försvarstorn här med. Aj. Okej. Okay. Får ta... jag bara är här typ. Nej, jag ska ta försvarstornen. Det är nog bäst. För de är inte roliga att ha där. Kan jag inte använda missilen mot dem? Men det kan jag ju, som är gött. Alltså skadar inte så mycket, men... Ja, det blir nog bra. Nu har de börjat gå på mig här. Nu är de på mig, nu får jag nog attackera dem lite. Förlåt om ni hör mitt musklick ganska väl, men det är för att jag är nervös nu. Typ. Men du, vad är problemet du? Det är ju bara att ta smällen som den är. Nu bombar vi. Kanske inte med den bomben då, men... Shit. Nu är det bara två kvar. Två försvarsstorn kvar, du. Där, så. Perfekt. En, två, nu är det en till. En efter den här. Så. Två till. That's Swenglish. Inte Swenglish, men that's svenska antagligen. Så, nu tar vi de här med. Min laser går åt här, känner jag. Så, nu ska vi se. Nu bombar vi igen. Det går ändå ganska bra det här. Om man bara åker och laddar upp skeppet liksom ganska ofta och healar upp det, så gör det inget. Så går det ganska bra med det. Nu skjuter vi på huvudbyggnaden här. Jag tror det... Ja, det går bra. Det går bra. Och 3, 2, 1 nu. Så. Då ska vi se. Hur många är kvar nu? Nu har vi 6 kvar. Det är en lagom summa, siffra. Jag tror jag sparar mitt spel nu, för det var... Nej, du. Jag åker faktiskt hem och laddar upp mitt skepp, så kan jag spara på samma gång. Okej. Spara.
Okej. Okay. Då ska vi se. Här kan jag ladda upp gratis. Utan att betala någonting. Jag undrar om jag kan låna ett skepp för mig själv här. Ett nytt uppdrag. Nej. Okej. Okay, jag kan inte få skepp utav hemvärlden, men jag kan ju sälja de här för sig. Så kanske... Nej, jag har inte dem med laser. Men jag har 5 gröna kryddor som jag kan sälja till ofantligt mycket priser. Här borta. Se där. Nej, här borta. Där. Nu ska ni få se på grejer. Här är de betala. Här är de villiga att betala mycket. Där, 22 000. Det är skitmycket. Nu kan jag köpa den ju. Den kan jag då ha. Gött. Jag vet inte om den kommer vara så mycket bättre, men det blir nog bra. Och vad är den till för? Markmål, okej. Okay. Då får jag nog ta och försöka använda den på försvarstornen kanske. Varför åker jag hit för? Jag kan ju ladda om i för sig. Tack för att ni tar emot mig. Det är min hemvärld. Ett nytt uppdrag väntar. Den här är borta! Shit, vänta! Ja, yippie! Gött! Nu kan jag spela som det ska vara igen. Så blir det gött. Nej, men skämt! Nej! Jag trodde jag hade sluppit den. Nej, det var lite synd faktiskt. Men åk! Tack! Spara vill jag gärna göra igen. Om det går. Nej, det går inte ens pausa. Nej, nu gick det pausa, ja. Vad kul. Okej, då gör vi till försök nu då. Tror jag. Okej. Okay. Vi ska försöka använda den här lite. Jag kan ta och försöka förstöra den där först. Så. Nu ska vi se. Och där en till. Jag kan ta den där. Där är du. Så, varsågod och dö. Om man bara åker baklänges, då kan de inte komma åt mig, har jag märkt. Fast nu failade det upp lite där, och nu failade jag igen. Så det, okej. Okay. Så där, nu så. Nu kan vi åka och försöka ta en stad till. Men det är ju en till där ju. Hur många har de egentligen? Var är han? Där är han. Ja, missiler. Missiler, blixtar och bunder. Nu ska du få smaka på din egen medicin, du. Där är du. Shit, vad mycket liv han hade. Jämfört med alla andra. Du glömde att skaffa en allierad, men... Okej, okay, vi åker hit. Markmål nu. Nu ska vi se. Laser. Laser. Shit, de dog ju ganska mycket ändå. Ta en i taget här. De är ganska effektiva. Ganska effektiva. Tror jag kan. Okej, okay, så. Kanske bättre att använda siffertangenterna istället, för då... Då låter det inte så mycket i micken om jag trycker med det. Så, hur många är det kvar nu? Bara några stycken. Perfekt! Det var skitbra den här ju, lasen. Men jag har redan förstått att de anfaller min planet, men jag vill inte åka dit för då kraschar spelet. Vill ni att ditt spel ska krascha? UFO:na kanske vill att det ska krascha, men vad vet jag. Nu använder vi bomben här igen. Jag tror den är bättre för om man bara ska så här, bomba städer typ, tror jag. Ja. Så är det nog. Vad händer? Varför blixtrar allt? Oj, hela staden bara försvann. Jäklar. Pengar. Jag fick ju pengar. Kunde vänta lite. Och 57 000. Det var inte dåligt, du. Det var inte dåligt, du. Se vad jag här har inte varit. Oh shit, de skjuter på mig här. Förmodligen, men ändå. Anfaller fånet 2 gånger till och med. Helt otroligt. Där, vi ska se. Ta dig först. Tar vi dig sen. Jag har ganska mycket liv kvar nu ändå. Ja, kom igen. Kom igen. Han flyr. Han flyger ifrån mig. Okej. Okay. Så. I'm the king of the world. Typ. Ungefär. Okej, okay, nu testar vi igen här. Där, kan jag skjuta härifrån eller? Därifrån, vänta. Men nu är de på mig igen ju. Shit. Det här är inte bra. Nej, jag får nog åka och ladda upp igen, tror jag. Nej, det här blev inte bra. Men... Nej, jag åker och laddar upp.
Det var den staden där uppe till höger. Då vet jag det vilka jag ska fortsätta på så. Och shit, jag måste avsluta det snart. Nej, inte snart, men om 5 minuter. Det är typ snart. Jag vill inte hjälpa dig. Du får klara dig själv, planeten. Jag får massa gul krydda när jag är här. Jag fattar inte varför jag får det. Jag har ingen gul krydda här. Eller kryddplanet här. Makes no sense at all. Men jag kan sälja den gula kryddan här för att ha så mycket pengar. Vilket är ganska konstigt. Jag vet inte vad som händer, men... ja. Stor energilagring. Det kan vara bra att ha faktiskt. Men jag har ju inte råd. Jag har inte det. Ja. Okej, nu fortsätter vi. En dag ska vi ta den här planeten. Jag vet. Jag vet det. Varför är det 2 varningar om samma grej? Det fattar inte jag. Det är ju skitkonstigt. Ja, vi kan ta en till allierad där kanske om det går. Så kan vi spara spelet igen, för det är bra att göra. Okej, så. Allierade. Här har vi dig, du. Så. De är ganska bra för de funkar som lockbete. Medan de dör så kan jag attackera städer. Det är ju skitbra. Okej, och in här. Nu åker vi direkt till den planeten som jag... eller till den staden som jag höll på att attackera sist. För det var som en guldgruva där, tycker jag. Och shit, nog till ifrån den bara. Inte hit. Här borta. Här. Nu kör vi. Vilka du kvar? Denna du kvar. Shit, nu är de på mig. Nu är de på mig igen, du. Jag kan nog inte... nej, jag kan inte skjuta lasen på dem. Nej, just så var det. Oh, shit. Shit, det är nog bättre med den där en minilasen. Okej, där. Så. Aj, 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 det här är inte bra. Jag dör liv. Jag har fortfarande den där allieraren med mig. Det är ganska bra. Nu kan jag använda min laser istället. The Mind Laser. Eller inte min laser, vad heter det? Laserpuls. Tror jag det heter. Jag vet inte. Okej. Men gud vad trögt det var här nu. Shit vad trögt det var. Ja. Nu går det lite fort här. Det går fortare desto mer man bombar på. Nu dör min allierade här. Nu dör min allierade. Döda inte min allierade. Han är min vän. Faktiskt. Shit, nu då han. Det är 2 fiender på mig nu. Där. Så här någonting. Så, perfekt. Nu ska vi se. Då så, då har vi 4 städer kvar. Det går framåt det här, så det gör det. Ta den här först. Hej på dig. Nu då han. Och nu då han. Det går skitfort med minen, med laserpulsen och förstås. Det har jag redan sagt, men... man kan aldrig få för mycket fakta, så det är ju så. Okej, nu bombar vi. Den här staden gick fort att bomba. Kan vara för att jag är så bra. Nej, skämtar bara. Okej, nu så. Det här går skitfort ju. Shit, vad fort det går. Okej. Då ger vi oss på nästa då. Nu är jag glad. Det här funkar enligt planerna. Nu kommer flera skepp på mig här. Men de tar vi tur med. De kommer. De kommer ju nu i och för sig. Men ja. Sådär. Så kom till mig så ska jag döda er. Herregud vad hemskt. Och sådär. Tänk om jag lyckas ta hela den här planeten i denna delen. Så himla bra det skulle vara. Sådär. Så här. Det som är coolt ju. Så. Så där. Och så där. Så. Perfekt. Så där. Förlåt om jag är lite tyst, men jag är koncentrerad på att vinna detta. Okej, nu har vi bara 2 städer kvar efter den här. Jag vet inte. Jag får gå över tid. Det gör inget. Gjorde jag visst någonting för alla lägger sig nu, men ändå. Shit alltså. Okej, bara lite till här. Nu måste jag gå och ladda upp mig själv, höll jag på att säga. Så, nu är det bara 2 städer kvar. Det här går skitbra ju. Det går ju skitbra. Och den där är kvar där. Det är kul. Okej. Nej! Har de tagit... nej, de har tagit min planet... de har tagit min planet. Skit också. Ja, men den kan inte vara så svårt att över sen. Så det fixar vi på nolltid. Okej.
Perfekt. Nu kan vi sälja lite mer krydda här. Jag får gula krydda varje gång jag kommer hit. Jag fattar inte. Varför säljer de sina... Varför? Jag får kryddor av dem och så vill de köpa dem för oss mycket pengar. Det är make not sense at all. Okej, här. Nu kör vi. It's the final countdown. Ska vara så snyggt av den låten i bakgrunden, men jag kan inte lägga in den låten i videon för då skulle jag få massa copyright strikes och det är aldrig kul att ha. Är det ett skepp efter mig alltså? Men det var ju väldigt kul det. Ja, det är asmånga skepp som lever. Ja, oh, shit. De har inte vad de på sig. Här har vi ett till. Döda alla de här skeppen först, det är bäst. Något mer? Någon mer menar jag. Där. Okej. Så där. Där var den. Någon mer? Nej. Då går vi på staden. Eller städerna snarare. Det är bara två kvar ju. Så himla bra det går. Så där. Så. Tar vi den där. Älskar den här minipulslasern alltså. Så himla god den är. Förstör allting på noll tid. Okej. Där. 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 Nej, missa. Så, nu. Det är bara två kvar här. Och några skepp som är runt omkring mig. Ett skepp tror jag. Eller är det två skepp? Det är kanske ett skepp tror jag. Ja, det är nog. Så, nu kan vi ta skeppet. Haha. Nej, de är, ser likadana ut som mina skepp. Det är jag som har designat skeppen. Och så är det finare av de skeppen. Det är någonting som inte är rimligt alls. Okej, nu kör vi. Nu kommer det till skepp där om ni kollar på kartan. Oh shit, jag hade inte alls antagit. Tänkte väl. Och han kommer efter mig. Shit. Åh, jag måste skynda mig. Han är bäst skjuta på mig nu. Skynda nu. Så, nu så, nu så. Nu är det bara en kvar. En stad kvar. Sen är jag härskare. Okej. Så. Där. Nu är det bara en stad kvar och den har bara någon försvarsstånd som jag kan förstöra på noll tid. Här nere. Här, så. Sådär. Och shit, de hade inte bara några försvarsstånd, de hade ganska många försvarsstånd. Shit. Jag missar. De är så många. Jag kommer dö. Jag kommer dö. Shit alltså. Jag är så nära, jag vill inte dö nu. Om jag dör nu så kommer inte tomten i jul. Shit. Lägg det till bara du, lite till du. Lite till. Det är bara ett försvarsstund kvar, kan jag inte bara få döda det? Två är det. Nej, jag måste dra. Så nära. Kan jag inte ladda upp här åtminstone? Det borde jag väl få. Nej, jag vill inte ge några pengar. Jag vill inte ge några pengar. Jag vill verkligen... Jag vill verkligen vinna det här innan delen är slut. Nej, oj. De förstörde mig. Oj, det gör inget. Jag tror jag får en ny här, tror jag. Borde jag få. Ja, det får jag. Gött, då kan jag bara åka raka vägen och göra klart det här. Det är så lite kvar ju. Typ två försvarsstånd, typ. Där fanns det krydda. Och gula krydda fick jag med. Jag fattar inte. I nästa del får vi ta den där lilla planeten som är där borta. Som de nyss tog. Okej, nu ska vi se. Nu är det bara att bomba här, tror jag. Nu kör vi här. Typ två försvarsstånd är vi kvar. Ett försvarsstånd. Och massa hus. Okej, nu bombar vi. Nu bombar vi. Nej, ett till. Shit, de är skitmånga ju. Och så är jag här på dig. Det var en sån där som hade så mycket liv med. Jag vinner ju det här. Det är ju lugnt. Men ändå lite så här kusligt att de ska komma hela tiden. Så, men min kanon var ju inte på. Varför är det inte på den? Den har varit skitbra förut. Okej, snart. Är ni beredda för detta? För att vinna, menar jag. Typ. Okej, snart. Jag tar deras hemplan, så har de där lilla kolonin kvar. Så, erövra. Det är hans språk. Så, perfekt. Fint, fin video måste jag säga. Grattis, genom militär makt har du tvingat en fin där på knä och erövrat det system. Gött. Accepterar du vår kapitulation? Låt freden råda, jag vill inte ha mer krig nu.
Ja, oh, shit, alltså den här delen var knäpp. Ja, men nu kan jag ju samla upp de här kryddorna som är här. Det var ju en bra smart idé. Så, 6 kryddor, perfekt. Jag ska bara sälja de här gula kryddorna till mitt eget system. Shit, nej. Attackera dem Ivar nu. Du är min hemplan. Ja, jag får se om jag kan göra det nästa del, men tack för att ni tittade. Glöm inte att kommentera, gilla videon, dela, favoritmarkera. Så syns vi i del 20. Så, hej då!